säga. Mm, vad ska vi säga nu, David? Det ser skäggig ut. Ja. Yeah. Welcome to my TV show. This is another version of Jävla Spring. Ja, du ska inte presentera din besökare. Min besökare? Står av ett fräsälskande emo. Alltså, Anna. Och en grön liten alm med jävla filmkamer. Där vi har honom. Det är så stryk igen, men vad fan ska jag säga? Det är skäggig. Och en annan människa som från min synvinkel ser ut som julen. Tänkte luften. Nu blev hon sur, men det stod vad det hade varit. Och idag ska vi prata om... Svaga, känns det som. Men jag är fortfarande inte säker. Vad ska vi prata om? Vi ska prata om snubbarna i Studio 2. De sitter precis där. Var? Till vänster blir de där, tror jag. Bra. Jag har filmat dem, så vi har fått deras uppmärksamhet. Och... ska försöka ta i tur med mitt drickande. Jag har väldigt alkoholistproblem. Mina barn har klagat på det. De har börjat gömma min sprit, så jag har börjat misshandla dem. Det är inte bra. Jag har haft stora problem med social systemet. Och så jag känns som emo, jag vill inte säga någonting. Käften. Jag känner att jag hatar allt och alla nu. Vad känner du att du vill göra när du får den här känslan? Skära mig själv. Men du vet, det är inte bra, så vad gör vi istället? Alla kan sköra sig. Nej, det är inte ett svar. Vad gör vi? Slutar. Sköra sig. Ja, vi lutar. Slutar. Vi lutar. Nej, slutar. Spela lutar. Ja, nu går det inte riktigt fram. Du sparkar mig och känner över det. Alltså, du måste vara väldigt deprimerad. Men känner inte du för att... Alltså, håll käft. Okay, nu säger jag här på klockan att tiden börjar rinna ut. På tv-programmet så har du några sista ord. Jävlar, jag har röda byxor på dig, god dag. Superdag. Over and out.